Hej och välkomna till Grounded! Hallå! Vi spör rödmyror för vi ska ha deras små ägg. Vi vill ner och hitta det här i grottan här. Till vi har varit nere någon gång, va? Ja, aj! Jag tror vi har varit här nere någon gång. Ja. Vad hjälplös man blir när man får slut på stammen då. Ja, jag vet! Man bara står där. Stå och hålla in högerklick, men då förlorar man stammen ändå när de slår mot den. Ja, gör man det? Det kanske man gör. Det gör man. Det är galet mycket myror. Det är nog lika bra att bara springa in. Jag tror det. Jag kutar in. Så får det komma några små skitar efter oss här. De får vi bara spöa på så här. Ja. Vi får mycket myrdelar, men det är nog bra att ha. Jag tror det. Och vi vet att man kan ha röd myrarmor för att inte få stryka av dem. Men vi kommer ändå få stryk hela vägen ut sen om vi nu hittar några ägg. Ja. Här är det ju ägg! Här är det ägg! Åh gud vad bra! Jag hittar två! Det ska finnas 5-6 stycken i varje sån här. Så vi tar väl... Det är mer där, ja. Ta dem. Annihilator. Mutation detected. 2 av 3. Det där 2 av 3 är ju vilket lager man har på dem. Inte att du behöver samla 3. Nej, det trodde vilken jag. Level. Aha. Men ska vi gå upp då och göra bomber så spränger vi upp den här skiten. Ja, för nu har jag 3 ägg. Jag har några stycken också. Jaha, ja då så. Borde räcka med en per bomb, tycker man ju. Var tredje person, by the way, märkte jag. Ah, mycket bra knapp. Otroligt bra. U som i tredje person. Ja, precis. U som i... Så ser jag ut. Ja, exakt. Ja, jag hoppas att det var att det är en ägg per bomb. Ja, jag tänker forska på det här nu. Ja, för fan. Så, redent ägg. Då fick vi none. Ingenting. Nej, men vi fick science. Ja, ja, precis. Och det är viktigt. Det är jätteviktigt. Det är muy importante. Mucho. Ja, så tar vi en brattburst. Nu är det lite bråttom här, för vi måste göra det här snabbt. För annars så kan de kläckas i inventoriet. Ja, jag fick 3 bomber. Jag fick också 3. Nice. Ska vi gå till det där... Vi går till den där explodutta, va? Eller ska vi till... Skulle vi gå till labbet där? Vi går till labbet. Ja, labbet blir bra. Hittar vi dit? Till labbet, ja. Ja. Gör vi det? Ja, det jo, var ju där! Hayes lab, där var du. Ja, precis. Och det var dörren då, hoppas jag. Precis, så spränger man upp dörren, stod det. Och nu kommer vi ju kunna komma in där utan att dö med utan gasmask. Ja, precis. Det blir för jäkla nice, tror jag. Ja, det här blir skitcoolt. Fan vad vi har kommit långt i det här spelet. Jag trodde aldrig jag skulle kunna spela så här mycket. När vi avancerar. Det har ju varit så svårspelat, tycker jag, i början. Ja. Jag har inte riktigt fattat hur man spelat det, men det är ju precis som typ Ark eller The Forest. Ja, precis. Man får uppgradera och så vidare vart efter. Ja. Och sen hittade du någonting om att man kan uppgradera karaktären. När man slår sönder tänder så får man grejer. Mm, jag minns precis. Inte vad det var, men man får något. Det lät ju väldigt intressant och det enda vi behöver det är en tier 2 hammare, men vi hittar inte material till det. Jag kommer inte ihåg vad vi skulle ha, men vi har inte fått tag på det i alla fall. Var det inte bombarder? Var det det var? Ja, och så hittar vi aldrig någon. Vi mörder bombarder. Ja, så kan det faktiskt ha varit. Här tänker jag bara skutta ner. Ja. Bipop, bipop, bipop. Så vi ser då. Här har vi den! Där var den ju för fasen, ja. Vill du ha äran? Ja, alltså... Don't mind if I do. Oj, oh, jävlar. Funkar det här då? Ska nog inte stå där. Så, jag högerklickar vad man gjorde. Så där, ja. Titta! Fan, vad coolt. Lägger vi en handpåläggning på den här då? Ja, gammal klassiken. Åh, halva. Åh, 3/4 delar. Åh, tada! Hohoho, vad fint! Snyggt! Fan vad coolt, här är en låda. Med brittle quartz ice. Oh, vatten! Gud vad gott. Var det vatten där? Ah! Nej, jag tappade min... kniv när han slog mig. Ja just det, han snodde den. Ja! Jävla as! Störande jävel! Ja, fick du tillbaka den? Ja. Den låg på golvet. Raw science. Här var det bandage. Och en liten kolaburk. Fan, coolt. Då har de förminskat en kolaburk då.
Vad var det där för något? Vad var det där du tog upp? Kvarts. Aha! Ja, just det. Marble. Det är sant. De måste ju ha förminskat. Ja. Titta vidare. Fan vad spännande. Vad långt ner. Fan coolt! Nu ska vi hitta chip. Var det superchipen eller var det burglar chip? Jag tror det var superchip, tror jag. Ja. Science! Åh, oh, jävlar. Här vill man stänga, kanske. Nej, nu kommer de ju in. Kan vi gå... Här är kassettband. Den tar jag. Gör så. Jag dör. Så länge. Ja, du dör så länge. Ja. Åh, oh, jävla fangul det var här inne. Ah! Aj, jävla satfläsk. Kan man skjuta på dem här? Eller? Kan man smyga? Den... Where is a higher tier tool? Där inne ligger... Aj! Aj! YOLO. Nej, det är lost. Science! Aha, här var det. Så, nu. Aj! Helvete vad det spluttas. Här hittade jag en spak. Den drog jag i. Ja, då har vi en bild på något labb där. Som öppnades. Under marken med en blomma. Är det här i Red Ant-stället? Ja, eller så är det ut i... Där vi inte ville gå ut. Se på den här röda sladden. Den har vi sett. På bilden. Aha. Ja, den har vi sett. Om det är samma. Och det ser ut att vara någonstans där vi har varit där nere för. Fart solidifier spray for something. Åh jävlar! Det är ju skitbra. Men fart solidifier, ja. Coola ideas. Det är för svårt att öppna på toppen på flaskan där, ja. Så man ska öppna botten istället. Ja, det är mycket bättre. Men ja, vi får nog gå ut där och titta. Jag tror det. Aj, då! Springa. Åh, oh, gud! Men för helvete! Flög iväg åt helskottet där. Ja. Och så lite mat. Fan vad de har forskat på saker. Det låter ju wo-wo-wo-wo-wo-wo-wo. Ja, på andra sidan här är det en wo-wo-wo-wo-wo-wo-wo. Ja, nu hörde jag den. Det är bara en massa infected wheels här, så det går nog bra. Ja, men här är ju sladden. Okej. Okay. Med dörr då. Aj. Då följer vi den till dörren. Ja, precis. Här är den. Kan det vara superchip här inne? Vad är det här? Phase 3 result. Den orkar vi inte läsa. Nej. Det var wall of text. Oj. Wow. Men den där är inte så svår. Den sprutar ju bara. Ja. Det är stängt nu hur som helst. Vi kommer tillbaka. Så vi måste mörda av den här. Aha, okej. Okay. Let's go. Infected ladybug. Den där HP-mätaren ser inte likadan ut som på den förra vi dödade. Det här är någon special... Okay. Special-infected ladybug. Jag tror inte det. Jag tror att det är samma som vi dödade på stenen. För jag är säker på att den andra var gul. Ja. Det är mycket som kan ändra sig i huvudet. Ja, det är det. Truffeltussel. Mutation detected. Aj! Helvete. Ska jag bara ge en liten handpåläggning och så sprängdes jag. Ja, jag kände det. Ska det vara så jävla taskigt? Nu kommer den sprängas igen. Oh, han ja. Nej, han inte. Fan. Ja, du hinner inte öppna. Vi måste få bort den där, tror jag. För nu kommer den sprängas igen. Du, det gick. Han precis. Åh, fy fan vad småttingar. Ja, jag slår på mat. Hade ju för sig bandage på mig. Så in i helskotta många här inne. Ja, där ligger burglarshipet där då. Alltså, gjorde du det? Kom igen. Stamina! Jävla äckliga mites. Fan vad äckliga de var. Där, då har vi den. Vad är det nu? This data disk contains firmware for the super duper machine in the Oak Lab. Loading disk activates the machine's software and increases the raw science processing limits. Nu ska vi tillbaka till burglar då, helt enkelt. Vet du vad det låg här i hyllan? Vad låg det i hyllan? Tre stycken bratbrust.
Bratt bomber. Brush. Bratt brush. Ja, precis. Fan, det var tre bomber i hyllan. Då har vi klarat Hayslab då. Ja. Om vi inte missade något, men det tror jag inte. Nej, I'm abandoning this facility immediately. Initiate the Blazed Earth Protocol. Det gick ju att simma häråt också, men här var det... Ja, ah, vi måste ha... Vi måste ha... Jag tror vi måste ha den där daggern. Den där undervattensdaggern måste vi ha där. Jag kanske har en undervattensdagger. Har du? Kanske har... Den bone dagger. Nej. En tier 2. Se fan ingenting här under. Var ska jag? Här ska du en tier 2 undervattensdagger. Helt jävla svart här för mig. Jaha. Hur fan ser du någonting? Jag ser hur bra som helst. Det är inte så mörkt. Jo, det är jättemörkt. Jag får dra upp den här. Display gamma dra upp. Ja, precis. Nu ser jag. Kanske. Nej, det är helt svart här fortfarande. Kanske en ljusbugg. Där ja. Soggy någonting stod det. Ja, soggy root. Det är rötterna som hette så. Jag hade inte. Jag hade ju spiken. Men då får vi göra en ny då. Ja, då får vi försöka komma ihåg att vi ska ha den bone dagger i Hayslab. Jag kommer inte ihåg vart du hittade ben, men jag vet att vi börjar prata om det i alla fall. Ja. Åh, science! Science! Där då. Då sticker vi till han, eller? A burglar? Ja, det blir bra. I eken. Ja, för fan. I eken! Eken. Ja, det tycker jag. Eken. Åh, hemliga papper! Jasså! Goodbye, Wendell! Hemliga papperinos. Slap! Shoo. Shot. Slap shot! Slap shoo! Slap shoo, bre! Då går jag till dit. Till lilla eken. Ja, vi kan sikta på explodutta. Det är eken. Vi ska explodutta, ja. Det är vi eken, just det. Då ska vi explodutta upp den. Ja, fan, vad spännande. Vi kan spränga den med samtidigt. Ett sprängfyllt avsnitt. Eller sprängo! Så heter det här avsnittet. Eller sprängo, mamma mia. Ja, det är samma språk. Ja, för fan. Det europeiska. Ja, just det. Så heter det. Ja. Utländska. Ja, precis. Enligt amerikaner så var det säkert europeiska. Ja. Skulle jag kunna tänka mig faktiskt. Det var ett bra ställe när det var pruttgas här att samla typ ants parts på. För de dog ju av sig själva. Ja, precis. Jag tror jag har jättemycket ant parts faktiskt. Ja. Efter vi var inne i hemma hos dem. Ja. Fan, vi sover hemma. Ja, det kan vi göra när vi ändå springer förbi där. Ja. Ja, för nu blir det syscher och skit här. Det har vi inte sett någon. Nej, det men hör dem i alla fall. Ja, men det borde finnas som man kan se. Ja. De borde ju vara jättefarliga. Skitstora bossar med så här äckliga armar. Ja, som står och spelar musik. Ja, det gör de. Beethoven. Ja, just det. Alla syscher kan Beethoven. Ja. Så det är gammal. Det var för jävla ljus när det var ljust. Ja, det kan jag tänka mig. Jag kör 50% gamma istället. Ja, jag har nog också 50 på mitt. Ja. Det var perfekt. Hade du din längst ner från början? Nej. Nähä. Det finns någonting mellan 0 och 50. Ja, precis. Jag tänkte eftersom det var så jäkla mörkt. Ja. Åh nej, jag är törstig. Ja, jag drack nyss. Det var jättegott. Just det, mat kanske jag ska göra. Helskottas busselasse. Vad fan ska jag göra det av då? Consume. Det är en ful ikon på... Hur vet man att maten har spoilat? Den borde väl heta spoiled. Gör den då? Ja, för den är liksom... Det var en konstig ikon. Det såg inte ut som att man skulle äta den, men det verkar inte hända något. Nej. Jag hittar en sån där gubbe när jag ska äta upp den. Sen kan vi gå in i labb. Ja. Stek upp skiten. Och så ska vi kolla på Explodutta med. Explodutta ska vi till! Får se hur det är att explodutta när det är två stora spindlar där inne. Ja, helvete.
Det blir nog bra. Det blir spännande. Ja, för det är precis där, ja. Ja, det var ju precis jämte den. Ja. Så att, ja, det... Men fan, det... fett värt! Vi får väl springa bara. Vi kanske kan springa in där vi exploduttar. Ja. Den kanske inte får plats där. Nu är jag på. Nu springer dit. Ja, men det vi... Precis, vi kan nog bara kuta in där efter vi har kastat bomb. Åh, nej! Nu går jag ju rätt in i en sån där stor... Det var ju dumt. Vad jävligt dumt. Ja... Riktigt störande. Vad fan? Vaken. Ja, det var en som redan var vaken när jag sprang in i. Ja. Så det var ännu sämre. Ja. Exploduta mig. Det är kort aggro range som du var. Ja, nu ska vi se hur fan han kom in där då. Ja. Det var ju... Här kan man gå in. Vart är du någonstans? Här kan jag också gå in. Oj, den är sån där nu. Infected spider. Nej. Den går mot mig, så jag går bort mot dig, tror jag. Vad härligt. Det här gillar jag. Hur gör vi det här? Jag får bara explodutta snabbt. Och... Ja, precis. Jag tror att jag chansar lite här. Och nu har den sett mig. Den har sett mig. Yes. Nu hörde den dig också. Ja. Jag springer in där. All right. Nej, det var bara en tand! Fan också! Skit också. Jag springer ut. Ja, fan vilken osis. Ja, då får vi gå in till burglar då. Ja. En guldtand. Ja. Ja, det otippat. Kan vi inte ens öppna med den här. Nej, precis. Springer du rätt nu? För jag vet inte vart jag ska springa. Ja, då kommer jag till dig. Där var det. Just det, här var lila. Här har vi burglar. Du. Burglar! Supership! Oh, jävla 2-5 raw science! Nice! Då ska man kunna... Gå in, insert superdisk här, ja. Nu sätter jag in den i maskinen. Ja. Så. Och... Gud vad han pratar. Då kan man göra vad då? Spend raw science... Ja, det här duplicerar man grejer, ja. Just det. Ja, precis. Mm. Alltså, gud vad han pratar! Jag hör det, eller ser det. Trycker du bara massa nu? Ja. För då vet du inte vad du trycker på. Jag trycker... Det loopar väl bara? Alltså, gör det då. Jaha. Det kanske gör. Jag tror det skulle ta slut. Vad gud vad han pratar! Nej, nu tryckte jag på samma igen ändå! Ja, för du tittar inte. Du hör ju ingenting. Du ser ju ingenting. Du är dum i huvudet. Goodbye, burglar. Ja, gud vad jobbigt. Men låste vi upp någonting? Jag vet inte, det är du som trycker. Ja, jag tänkte du såg i den här maskinen. Nej, jag vet Nej, det, inte. Det var bara duplikatorn det där. Jag vart... Ja. Kolla questen då. Ja, just det. Försvann den nu? Då har vi Black Den Lab. Är borta, ja. Random access and memories. Vi ska hitta nästa supership. Ja, och vi har Investigate the Black Ant Lab. Då blir väl de två igen, kanske. Black Ant. Ja, för den Black Ant Hill har vi i sandlådan. Ja, supertech. Så att jag kan tänka mig att den ligger ihop. Där, en bigging cell. Jag vet inte vad det är, men det var det låste vi upp i alla fall. Ja. Är det något... Vapen. En bigging cell? Ja. Jag vilken tab? Nej, det vet jag. Det bara dök upp i hörnet. Plopp, att vi låste upp den. Okej, då tittar jag. Cell har jag sagt på här. Jag tror det är någon sån här quest-grej man ska göra senare. Ja, det var inget föremål man kan crafta. Mhm. Ja, de enda grejerna vi har, det är Random Access Memories. Då vi ska få nästa supership. Och sen Black Ant Lab. Här är det förresten gill tube. Som man andas med under vattnet. Okej! Lilypad, wax, eelgrass, strand och silk rope skulle man ha till den. Vi pratade om det här om videon. Ja, här om videon. Ja. Jag tycker vi tar och undersöker det vattnet någon dag. Ja, precis. Precis. Jag vet bara inte hur vi ska få de här. Vi får kolla upp hur man får de här sakerna så vi kan andas under vattnet. För då har vi finflops också.
Alger vet jag, det har jag hittat i min egen single player. Det finns i vattnet där. Lilypad, wax och eelgrass, det verkar vara det som... Lilypad wax är under lilypadsen. Aha, det är under, I see. Vad är nästa steg nu då? Är det Black Ant Hill då? Man tror. Ja, jag tror fan det. Fan, sen var min armor ändå tagit stryk. Det är 25% borta. Hur är det med din? Ja, den har tagit stryk. Vad är det för tier på den här? Är det två? Mm. Ja, det var det, för att jag såg att Black Ant armor också var två. Aha. Sen hade vi har en del som är tre och det är Fire Ant leg plate. Men om man har Black Ant kläderna då blir man säkert snäll mot Black Ants. Ja, precis, gissningsvis. Om man vill ha såna ägg sen till framtiden kanske. Ja. Vi behöver beefas för att göra den armorn, så vi behöver döda massa bin i så fall. Ja. Men det kan vi kanske göra. Vi är ganska nära vattnet. Ja, det är vi. Vill du kika ner under en lillipad? Eller bara... vaxet är ju där, men sen den andra vet jag inte vart man hittar. Nej, eelgrass, nej. Jag tänker att man kanske måste göra den där undervattenskniven så vi kan harvesta under vattnet. Jag tänkte säkert alltså. Jag tror eelgrass är under vattnet. I got alger. Det kan vi ju söka på, kan forska på algerna. Ja, precis. Se om man kan göra med det. Här är något under lillipäden, jag ska titta. Mm, det brukar vara vax under dem. Så, nu har jag plockat vax. Men om man går längre ner och tittar. Det känns som att det här... Här har vi nog eelgrass, tror jag. Det här är ju fan vallis ner, ja. Ja, här. Vi måste ha en undervattenskniv. Ah! Okej, shopping tool. Ja, så, och den är likadan som den där... Bone dagger. Okej. Okay. Ja. Ska jag se. Craft längst ner tror jag det var. Där. Underwater bone dagger. Sunken bone, diving bell, spider shank och silk rope behöver vi. Åh, spider shank. Det är trevligt. Fast det är bara en vanlig spindel i sig. Det är inte... Ja, det finns en tier 1 här ser jag. Pebblet, crude rope och lilypad wax. Vilket tittar du på? Underwater pebblet dagger. Pebblet dagger. Den heter pebblet dagger bara. Ja, precis. Ligger i underwater-kategorin där. Aha. Pebblet crew drop. Ja, men sån där kan vi göra. Ja, för den kan jag tänka mig att man kan ta det där gräset med. För det stod inte att det skulle vara tier 2. Precis. Så diving den... bell spider shank kan vi få det där. Och sunken bone vet jag inte vart man hittar. Splinter of bone harvested from the remains of a creature that died in the pond. Weathered and strengthened by currents and chemicals. Kolla där då, här under. Där jag markerar. And what is that? Det är en luftbubbla. Ja. Det är som Sonic. Så vi, kan man åka in? Nej, man kan ju inte åka in i den. Ska vi vara över den då och ta emot? Där fick jag påfyllt det. Aha. När den bubblar upp. Ja, då får jag fullt igen. Cool! Nice! Ja, men det här, den här världen vill jag absolut kika in. Men vi lär ju fixa en sån här dagger, fixa eelgrass och sen försöka få undervattens gear helt enkelt. Ja, visst! För det finns ju ett lab här nere någonstans. Jag kommer inte ihåg vad det heter, men det heter väl Underwater Lab eller Pond Lab eller någonting. Det blir lär toppen där. Det gör vi nästa gång. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej, hej! Hej då!